Men nu ska ni observera här bakom att nu har man byggt en stor lokstall och vagnsverkstaden ligger ju bakom. Men lokstallet byggdes ju, det här stora vattentornet, 1891. Och tidigare låg verkstaden i Kortfors. Och då kom det mycket arbetare hit till Nora ifrån Värmland flyttande. Och här är en bild från ett lok som absolut inte har gått på Nora-linjen. Men det är en rolig bild och ett udda lok som står utanför där i alla fall. Och någon arbetare, 99 står det på skorstenen. Och ifrån vattentornets höga torn, där ser ni den här gamla vändskivan som idag är betydligt större, tror jag, än vad den är på den här bilden. Och mycket roligt material står det där. Och titta sjön här, vad öppet och fint det var. Då kunde man se uppifrån Hittorp hela vägen fram här. Inte ett träd, inte en arbuske. Och jag önskar att det kunde bli så igen, för det... Men det får man väl inte. Räcker om det finns en, någon biolog ser en skalbagge där inne, då får man inte såga ner. Ja. För då ska ju han leva där. Och då är... Annars har jag bra tips på vem som kan göra jobbet. Jag ser dem från mitt fönster ifrån affären. Dagligen många som kan hjälpa till. Det var så jag menade, att rensa. Jag kan på en timme välja ut 10 stycken. Så, ja, det här, titta vad mycket folk som jobbar på järnvägsverkstaden. Det var ett 50-tal nästan, 40-50-tal som hade anställning där nere. Det gick åt mycket folk. Jag ser i mitten sitter Pelle Flens, en intressant herre som jag kan vet exakt hur det gick till när han blev tillverkad. Det var midsommarnatten 1834, dagen mellan midsommarafton, nu är det spännande. Och midsommardagen, en liten flicka var på hemväg från dansen i Skrekarhyttan. Och klockan var väl framåt 2 på morgonen, när fåglarna kvittrar. Ni vet hur det är på midsommar. Och i alla fall, då kom skomakardrängen Olof Olsson på åsen i fatten och frågade om de skulle göra kärleksaffär. Nej, så det skulle absolut inte bli. Jo då, han tjatade på. Det var alltså pappan till den här då. Ja, och sen sa han på slutet när de kom bortåt... Vikersgårdsvrätten eller vad det var. Jag försäkrar dig, du ska ej bliva med barn, sa han. Ja, då var hon med på direkt och ner i någon buske där, och det där var snart avklarat, och de kom upp igen på vägen och fortsatte. Och när de kom fram, så var det, när de kom fram till Vikersgårdsvrätten, då ville han på mig ett varv till, men det lossade icke, hade hon skrivit den här. Och sen födde hon en son, skriver hon. Hon var ju ilsken, hon skulle ha in pengar, det var ju det gick ut på, hon hade lämnat in ett papper till tingsrätten. Ett son den 23 mars 1835. Då kollade jag upp och då var det den här Pelle Flens. Och vad hände med honom? Jo, han blev gift med en dotter till skomakare, eller vad säger jag, han som var skollärare i Järvhyttan, Lars Jansson. Och växte upp i Tallåsen och kom hit till Nora 1891 när verkstaden flyttade hit. Och blev pappa till Emil Hellström, som fick en dotter som heter Kristina Göred, pratade jag om förut. Som målade tavlan i början, vet ni. Och vad hände med den stackars kraken då? Jo, han var sällan nykter på slutet och bodde i Flensatorp i Persutan. Flens, Pelle Flens. Ja. Och på hemvägen år 1901 så vid Övre Älvstorp så mötte han tåget och gick inte ur sidan, utan fick pannan spräckt av ett, ja ni vet det sånt där när man går upp på vagnen, och avled på, så hemskt var det. Men historien var ju rolig i början i alla fall med det där midsommarafton. Det kommer ni aldrig att glömma. 1896. Så byggde man en speciell verktygsfabrik här nere vid Skojarbacken. Och det var byggt som en verktygsfabrik. Här skulle man göra verktyg och göra fina pengar. Det gick sämre och sämre och sämre. Till slut så, men till början så hade man en fin priskurant, som det heter, från 1897. Där man visar då alla olika verktygen man kunde köpa där. Det gick överstyr det här, så 1903 så gick det i konkurs. Och då blev huset vagnsverkstad. Kallas det väl för idag. Ja, 1901 i mars som jag pratade om, då skulle man till att riva det här gamla stationshuset. För då hade man byggt ett nytt. År 1900 stod det färdigt. Och då ställde man upp på trappen Henning Holmberg. Ni vet, sonen till Stinsen Harald Andersson i Striberg. Och till höger om honom står Stinsen, han var kassör. Stinsen Julius Andersson. Och det var pappa till Ragnar Nordenmalm i Knapptorp. Och sen är det lite pojkar här också. Men det här är taget utav Norberg. Ett fint hus. Och så stod det här fina huset då färdigt. Och Nora-tidningen var där och gjorde en väldigt trevligt reportage. Fick gå in före innan det invigdes och titta på alla rummen. Och de var mäkta imponerade över vad de fick se.
huset var försett med gaslampor eller med elektriskt ljus, vilket var precis nymodigt på den tiden. Hela taket här, plåttaket, det levererades av Leon Sandberg eller Carl Axel Sandberg. Han, det var nog Leon då, Leonard som han hette, pappa till Fritjof som... Och det har jag sett räkningen på idag, för det kom Ingrid in och visade mig papper på att det är de som har gjort det. Och även tornen här och även på den här toaletten. Titta vad fint. Så varenda ruta hade han en speciell pris på, Leon, när han lämnade räkningen till. Jag tror det gick på 600 kronor bara taket. Det var mycket pengar där. Och där ser ni det gamla perrongtaket som fanns nere vid stationen. Det finns 17, 18, 19 någonting gamla vykort ifrån Nora station. Det här är ett av de finare. Man kunde om man gick in på Bergslagens boktryckeri, en konkurrent till Nora boktryckeri, få speciella kort. Där det stod god jul och man kunde begära. Och de tryckte det direkt då, tillönskas av Oscar. Det kanske är Oscar den andra som har skrivit. Vi säger det. 1907, då kom det en major och gjorde ett betänkande, heter Gagner. Han hade för sig att det skulle bli en järnväg då, föreslog till Storå. Vad det står ju här, ja. Storå Skinnskatteberg. Och då skulle man flytta hela stationshuset. Nej, men det är ju inte klokt. Efter 7 år flyttas tvärs över alla spåren till den från staden kommande gatan. Följer... Det måste jag läsa en gång till. Utgående från järnvägsstationen och vars stationshus flyttas, det står ju det. Tvärs över alla spåren till den från staden kommande gatan följer järnvägslinjen härifrån västra stranden av Nora sjön till södra änden av Fåsjön och på vilkas östra stranden framgår. Och då passerar man Risbacken, där har han föreslagit en hållplats, Öskevik och Mårdskyttan. Ja, det här, där kommer han, inte ett öre fick han till detta. Samma år, 1907, så sålde man Snöbergshyttan, stationshus, Banvaktstugorna vid Ård, Kärimetorp, Utterbäck, Älgsimmen, Västra berget, Röbberg och Lerdalen och Bredsjö. Det var ju den här Vikenmöckerns järnväg då. Så då var det slut på det. Det var bara att ringa baningenjör Boman så kunde man få bli vid ett sånt här stationshus. 1913 har vi kommit fram till nu. Nu är lokförarna inte glada. Nu vill de ha påökt och då strejkar de. Och gick samtliga till fotograf Norberg och tog en fin gruppbild. Iklädda stärkkrag och fluga och slips har ju vissa. Och det finns ju många kända gamla Nora lokförare här. Bland annat den här, det är väl en Dahlqvist. Hela, många bröder Dahlqvist var ju lokförare. Anton Adolf Svensson är någon av de här och en heter väl Arvid Johansson. Och så vidare. Det finns namn på allihopa. 1912. Då var det en järnvägsolycka vid Skrekarhytte Masung. Ni ser Skrekarkupolen på hyttan i bakgrunden här. Och då kom loket uppifrån, jag tror det kom från, ja, det här verkar ju som det kommer från andra hållet. Dalkarsberg måste väl ligga åt det hållet. Men hur som helst, det började på att gå i skena iväg loket, så lokföraren räddade sig genom att hoppa av från loket. Och där ramlade omkull där och klart att fotografen kom och tog en gruppbild där. Bredsjö-Degerfors järnväg 189 står det väl där. Men titta, i mitt arkiv hittade jag ytterligare en bild på en järnvägsolycka och det är också på trakten för att det är Albin Ahlbom i Striberg som har tagit den här bilden. Men jag vet inte vad det är inte Skrekarhyttan. Och nu ser vad de håller på och bökar här, han har ju haft kameran öppen flera sekunder och de är ju suddiga gubbarna där. Som, det där det tog väl flera dagar att få ett sånt där upp på rälsen med dåtidens grejer som man hade. På bibanan, den resande. Nu tycks det verkligen skaka lite mindre än förut, säger han. Ja, för nu har vi spårat ur, säger konduktör. Ja. Ja, det är klart. Han ser inte glad ut, där konduktören. Ja. Stuta Pelle betydligt över förfriskad går hem från en hedlig begravning efter Nisse i bygget. Men hamnar mellan skenorna på Mogatas Skrådeby smalspåriga järnväg då han efter åtskilliga ansträngningar får tag i skenorna. Ger det honom anledning till följande anmärkning. Det var besynnerligt vad de har satt i helg stänger där lågt, säger han. Den var bra. Har han tappat hatten eller vad är det där? Ja. Och kallt ser det ut att vara. Det är ju mitt i vintern också. Stackars gubbe. Ja, här är det två som läskar sig med varsin öl från Nora Bayerska bryggeri. Och de sitter i järnvägsparken här nere. Ser ni kyrkan? Året är 1905. Och då var det året man renoverade kyrkan. Och de har satt upp byggnadsställningar runt. Första gången. Efter 25 år. Då var det dags att putsa kyrkan. Men vad det är för gubbar vet jag inte. Men
Det verkar som en har i alla fall ordning på tiden där, så de kanske ska åka vidare mot Karlskoga. För det var nämligen så att Karlskoga hade nämligen inget systembolag under 30, 40, 50, hur var det här? 30, 40-talet säger vi, utan då gällde det att åka hit. Jag var visst någon lok som, eller någon tågsätt som gick hit på lördagarna. Och det där det kom till Nora så sent som 12:15 och de stängde 13 eller vad det var. Så de sprang de här Karlskoga nerifrån övertorget ifrån järnvägsstationen för att hinna hit och köa. Och det här är den gamla krogen i Nora, eller gamla spritbolaget som fanns före 47an på samma plats. Ungefär där glasskön står idag är det här. Ja, fast de är vinklade lite mera söderut. Men ni ser, de bär i stora resväskor här, folk. Och längst bak står kyrkvärden, hon som berättar för mig om det där uppe i Bredsjö. Kerstin Janssons far, Erik Jansson. Men jag sa till Kerstin, han står nog inte i kön. Han tittar lite mer åt vänster. Eller han är nog inte med. Sen rev man huset 1933 och byggde 47an, vet ni, det här funkishuset som brann ner 1 mars 67. Noras roligaste eldsvåla genom tiderna. Ja, så var det. De säger att vin är sanning, men då vet de inte hur mycket sanning det finns i en hel liter hembränt. Det passar ju det. Jaha, så var det med det. Det var en värmländsk historia. Nu har vi kommit ner i grusgropen till Mon. Och där står ett par, nu ska vi se här. Heter de Bergström, de här bägge på hörnen här. Det där är väl en Holmberg. Johan Holmberg eller någonting i den stilen. Det där är svärfar till bokhandlare Helmer Andersson. Han heter Ånberg. Och den här heter Knut Oskarsson. Han är bror till Bernard Oskarsson som hade eget parti. Arbetarpartiet tror jag det heter. Och där är väl Tore i Mon. Tore Andersson som spelar fiol, vet ni. Och har gjort en låt som heter Vals från Mon. Och den har jag på min MP3-spelare. Så den kan ni komma in och lyssna på imorgon. Om ni vill. MBJ 332. Och här kommer det två med en sån där förhistorisk dressin med en pinne i mitten. Vi befinner oss vid Gäle, alldeles innan Gäle station. Ni ser, bron ligger ju här borta. Och skylten talar om följande. Att det höjer sig 5,9 promille i 68 meter, eller var det någon som talade om för mig? Mm, kan vi gå och kolla. 1910 så är det stor aktion vid Gäle efter stationsinspektor Norman. Han var där nere i 40 år nästan. Han flyttar från orten, han säljer ett bättre piano, en antik ljuskrona och så vidare. Och ja, gamla såna här auktionsannonser får man mycket nytta av, för då får man reda på om någon har flyttat eller någon har dött eller någon har flyttat till Amerika eller någon har gjort konkurs eller någon har sålt egendomen. De är mycket värdefulla. Och det är personal. De här bilderna som ni får se några fler, de är tagna 32 inför Hildebrands avgång. Trafikchefen Hildebrand hette han, Elis. Innan trafikchefen Malmqvist kom till Nora, hette han Claes. Hans hette han. Jajamensan. Och det här är någon ifrån Torpa, det här är någon ifrån Löt och någon heter Karlsson, han var stins vid Gäle vid den tiden. Och någon var väl banvakt i Stora Mon. Så var det. Och där kommer vi åter då till vår vän, den första lokföraren, Per-Erik Persson i Stora Mon. Ni förstår, gubben blev hur gammal som är. Han blev 95 år och fick vara med och fira järnbröllop tillsammans med sin hustru nere vid Stora Mon. I ett hus som låg där, gamla soptippen. Ni vet, när man åker över järnvägen där till höger låg det ett hus som brann ner 1963 eller vad det var. Och där bodde de, förstår ni. Ja då, nu visade det sig. Det här visste jag för några år sedan, att den här sonen till Per-Erik Persson, han hette Herbert Persson. Och Herbert Persson, han gifte sig med dottern till malmfaktorn som blev överkörd, vet ni, på av järnvägsvagnen 1900. Anna Lovisa Israels dotter. Hon var lärarinna i småskolan i Persutan på vägen till Nya Persutan efter på högra sidan. Jag åker förbi fotbollsplan. De gifte sig, fick fyra barn, flyttade ner till Stora Mon. Fyra pojkar. Per-Evert och Edvin, och en hette, hej hopp, Hjalmar Herbertsson, blev ju tingshusvaktmästare i Nora, dog 84 på Tullbackagården. Men en flyttade till Hägersten i Stockholm och fick i sin tur en son som heter Per-Erik Herbertsson, född 1923, han är 83 år. Och en annan flyttade till Sunne och fick en son som heter Kjell, som var polis i Sunne. Och det visste jag om när jag gjorde en färd till
stället Mossberg som ligger mellan Ekshärad och Torsby för några år sedan. Jag skulle åka och ta en bild på mig själv när jag står vid den där vägskylten. Mycket trevligt. Då åkte jag via Sunne. Då var jag inne till den där Kjell i Sunne och tänkte att han skulle ha bilder från Persutan från sin farmor eller vad det var. Hon lärarinna. Nej, det hade han ju inte. Rätt vad det var för 2 veckor sedan, då kom jag på detta. De här ska ju hit till kungen kommer och smörja loket naturligtvis. Kan det bli bättre? Son, söner till första lokföraren, de ska väl smörja loket. Jag ringde upp den här i Sunne, ja han vart skärda glad. Det är klart han skulle komma, han Lidingen 83 och ja han skulle komma. Och så sa han i Sunne, vet du, den här i Lidingen har ju en son som heter Bertram Heribertsson. Han är ju stor skådespelare. Bert, har ni hört talas om honom? Han har gjort filmer och varit med på tv. Har ni hört på maken? Och de kommer nu och ska smörja loket. Och denne Herbert Persson, alltså sonen, han var den som inmutade Bergagruvan mellan Gyttorp och Persutan. Ni vet, det fanns ju en gruva uppe i skogen där, Bergagruvan. Det gjorde han 1907. Och därifrån gick det en järnväg ner till Gyttorp station. Och där jobbade, det var en lång nedförsbacke, det var ett elände med det där loket. För man fick bara åka bromsa. Stellan Åkerberg, pappa till Tore Gyttorp, Åkerberg körde loket. Och en av dem som jobbade där, det var han, Billy Fisk, i Knapptorp. Olofsson, Adolf vet ni, han som var uppfinnare där ute. Han jobbade där någon månad, han stod inte ut, han ville inte jobba. Han ville helst gå runt och göra ingenting och sälja fisk. De kallar ju för Billy Fisk, för han ropade, idag har vi Billy Fisk. Varenda ställe han kom till. Och en gång då skrek han, idag har vi färsk gädda, men då är slut. Den var bra. Den där kan jag hålla ett helt föredrag om bara om honom, men det ska vi inte. Och där, han byggde eget flygplan och hade första färg-tvn och allt. Ja, det går vi in på en annan gång. Det här är då utanför Gyttorp station med personalen som fanns vid Gyttorp 32. Och där i bakgrunden ser ni dieselloket som förde de här syravagnarna med syra fram till Gyttorps sprängämnesaktiebolaget där borta. Nitroglycerin som det heter. Och det var det tåget som kom på 50-talet när Oskar Andersson stod där framme vid kiosken. Vet ni, det var en stockholmare som bromsade in där och frågade, vad är det jävla tåg, det lille putt-tåg med de där vagnarna? Ja, så Oskar, de kör bara bläck till huvudkontoret. Så det var inget. Det var bra. Det var som stockholmare som kom till Bofors och skulle vara lite märkvärdig och fråga, var är det där Bofors? Var ligger det där Bofors? Han i Karlskogen. Hör du, sa han, det är Bofors hela helvetet, sa han och slog ut med näven. Det var en Karlskoging där som, så långt han såg. Ja. Det går väl att klippa bort den där filmen, vissa saker. Men ni verkar tåla det mesta. Det här är då en bild igen nerifrån. Ifrån stationen i Nora. Det är lite tidigare än 30-talet, men titta vad mycket fina herrar med blanka. Det var mycket fint att jobba på järnvägen, det förstår ni ju. Och där står Henning Holmberg, kassören, i mitten. Son till han Harald i Striberg som jag pratade om. Och nu är det 32 igen. Det här är då personalen vid. Det här kanske är lokförare eller kanske det är lokeldare eller konduktörer eller någonting. Det fanns ju flera sådana här gruppbilder just från Nora. Ja. Ska vi byta? Det här var fantastiskt roligt. Nu kommer vi till många magasin kvar. Ja, och här förstår ni. Här är det en bild ifrån en förhistorisk historia. Det är en sån här inspektionsvagn som gick på Ånga. Hur det gick till. De kunde köra bara den här. Den köptes in 1904 och användes fram till 37. Och sedan så såldes den som skrot 38. Den här bilden är tagen 38 när den stod där nere utanför vagnsverkstaden. Jag tror inte att den finns kvar. Nej, den gick nog som skrot, ja. Och då åkte man runt trafikchefen och banchefen och baningenjören och allt vad det hette. Och titta. Inifrån stationshuset, där fanns det en telegrafavdelning. Ni ser att Rosell, om det är Evald eller Edvin eller vad man kan heta, sitter med fingern där på en sån där nyckel. Och sen knackar man då meddelanden efter linjen ner igenom. Och det kunde man göra redan på 1870-80-talet. Telefonen kom väl lite senare. Han heter Dunér, Ivan Dunér, han som pratade i telefonen. Och sen vet det tusan vem det som sitter där. Men så det papperskorg jag har hemma. 2 stycken, exakt likadant kom jag på. Fick ni reda på det? Ja, det här är då en bild nerifrån Vickersvik station med Vikersgruvorna i bakgrunden. Vi ska väl ta en liten snabb resa, det var väl det jag tänkte med den här bilden, ner till Återbäcken så ni får se de stationerna också.
Här ser ni då, det verkar vara något vitt, är det kalk man körde eller vad kan det vara? Kan det vara? Och här vikers stationsbangården. Ni ser att det är ända upp till fem spår. Spår 1, spår 2, spår 3, spår 4. Fyra spår är det i alla fall. Och där i närheten av Vikersvik station, där hade man ett speciellt slipersfaktori, eller vad de kallar det för, där man tillverkar slipers till alla järnvägarna som hörde till Nora Bergslags järnväg. Nora Bergslags järnväg, det kom det att heta 1905 tror jag. Då gick det här Nora Karlskoga, Nora Järvalla ihop till Nora Bergslags järnväg. Det här är, vad ska vi säga, halvudden som går ut i sjön Vickern. Det är väl vid Rosskog. Så att åker vi vidare, då kommer vi till Bengtstorp station där borta. Här nere hade man också något mycket märkligt. Det var någon, man impregnerade de här slipersna genom att köra in dem i ett stort runt järnrör här. Och det där var nog, det var nog ganska giftigt skulle jag tro. Det hade nog inte fått förekommit idag. Ifrån anrikningsverket uppe vid Dalkarsberg och centralschaktet som ni ser i bakgrunden, där gick det ju en järnväg även sen Vikenmöckerns järnväg lags ner. Man kunde köra ner till Vikersvik station där det fanns stora malmfickor där man lastade om den här malmen från smalspårig till bredspårig. Så var det. Och det kan ni se på den här bilden. Här kom loket ifrån Dalkarsberg ner och så tippar man ner i de här fickorna här och sen så gick det över till den bredspåriga järnvägen ner mot Karlskoga. Så var det. Och där kan ni se om ni går in i skogen där fundamenten än idag efter de här malmfickorna bakom Vikersgården där nere. Och det här körde man med ända fram till 1948 då gruvan lades ner i Dalkarsberg. Och sen så rev man upp rälsen, där gjorde man 53-54. Harald Wahlsten hette han som körde loket under de sista åren. Vid Vikersvik, alldeles innan man åker över järnvägsövergången där vägen går in mot norr till höger, där låg det en stationsinspektorbostad som jag tror är riven idag. Ja, jag vet att den är riven. Där låg där. Man ser grundstenarna efter den. Och det gjorde man ett vykort av. Och det är ju som ni förstår, när man hittar ett sånt här då hoppar man en halv meter högt, för det här är mycket ovanligt, sånt här kort. Säkert de där järnvägsgubbar med. Det här är då ett fotografi som visar banvaktstugan vid Enbersäng. Efter vägen mot ner mot Karlskoga och Kortfors först. Naturligtvis Granbergsdal och Bofors. Och där kommer vi till Kortfors, året 1957. Jag var där nere häromdagen. Bara några veckor sedan ska jag säga. Och tittade, och nu är huset, ja, den bodde folk där och de hade renoverat det väldigt fint. Och jag sa att jag har gamla bilder på huset. Ja, det kan du väl skicka hit. Ja, när jag kom hem så skickade jag bilderna till kortfors@swipnet.se. Så nu kan ni adressen dit. Nej, spray.se var det. Så tänker du er i världen. Man skickar en bild och den kommer bara på en bråkdel av en sekund så hamnar den i Kortfors. Vi åker vidare och passerar järnvägsbron vid Bofors, Karlskoga Bergslag. Du var bra du sa mig, lät mig bli utan, tack. Jaha, det var väl något motiv, ja. Och nu är vi framme, titta. Ser ni Bofors station där jag pratade om i början, den gamla bilden som var rådhuset i Nora jag pratade om. En snöbild tagen av Melker Andersson från Nora, en gammal rälsbuss och busschaufför. Även den här bilden har Melker tagit. Där vi har både en NBI-buss till vänster och en rälsbuss till höger. Och så Karlskoga station som de säger att den är riven idag. Vem stod den i vägen för? Ja, jag vet inte. Det hade väl varit roligt att ha haft den kvar. Men ja, den är borta. Strömtorp hade man också en station. Och här är det någon trevlig kille som har skrivit tjenis på dig. Nu skulle du vara här. Så finger du skåda jäntor så fagra som solen och söta som socker. Står det längst ner. Så nu vet ni det, karlar. Om ni är sugna på brudar då åker ni till Strömtorp. Men ni blir nog besvikna tror jag. Och Melker han är nu. Det här är ett sånt här. Ingen rälsbuss där utan det är sånt där T. Ni vet, diesellok T21 eller vad det var. Saul Larström, han var här förra gången. Och nu åker vi linjen fram och kommer då till Högbergs station. Melker tror jag det var. Andersson. Högbergs station, ja. Och där kommer Stinsen ut med sin lilla flagga var det väl. Med en liten rund. Ja, det där kan vi ju. Ni har väl åkt tåg alla här närvarande. Och Håkan Bol, där kommer det fram en dam. Det var ju trevligare. Och jag tror det är Melker som har tagit bilden också ifrån sitt lok. Och Konstrud. Där sitter det två tjejer och sen är det stationsgubben på. Och där står rälsbussen.
Och nu är vi ganska nära Otterbäcken. Och där tog filmen slut, så det var inte riktigt en hel bild. Men här står det i alla fall på var sida. Står det inte avståndet till Ervalla här? 11 kilometer va? Nej, jo. Mil. Och Bredsjö va? Förskräckligt långt. Oh, jag tror det står någonting om att avståndet är. Och det tycker jag det passar perfekt med en Albert Engström igen här. Resanden, hur långt är det mellan Uppsala och Stockholm? Konduktören nämner avståndet. Resanden, men hur långt är det mellan Stockholm och Uppsala då? Begriper ni inte att det är lika långt? Nej, varför det? Det är ju en vecka mellan jul och nyår, men det fanns så mycket längre mellan nyår och jul. Ja, det har han rätt i. Man ser ut att vara en grosshandlartyp. Och det här är bara en utav Alberts. Han har ju väl gjort 7, 8, 9, 10 tusen sådana här låthistorier. Fantastiskt bra allihopa. Ja, det här är då en vy som visar den här. Jag ville komma in på kiosken. Uppifrån den gamla, eller nuvarande stationen. Järnvägsgatan fram mot, ja ni vet, här borta där det kröker. Då fanns, byggde man upp här på 20-talet en liten åttkantig kiosk med spåntak. Med en liten tupp tror jag det är högst upp här. Ja, det var en fantastiskt fin kiosk. Och varför fick inte den stå kvar? Ja, han ruttnade väl sönder och så vidare. Men jag har tjatat på dem i 15 år där nere. Att bygga upp den där kiosken så det är färdigt nu till kungen kom. Ja, nu har de 2 veckor på sig. Eller hur? Jo, till 150-årsjubileet. Nej, det kommer inte någon kiosk. Men titta så fint med tulpaner i mitten. Man kunde åka runt här med kärran och kliva av där och kliva på tåget. Och ni ska se att det finns mer bilder på kiosken. Den var inte stor heller. Så man fick inte ha sällskräck om man skulle stå där inne och expera. Ja då, hon kommer strax. Peter har rätt, Flori jobbar där. Och på de här skyltarna så stod det passera i spåret eller någonting. Och sen, det går att se med lupp om man tittar noga. Och där har du ytterligare en bild då med kiosken och ett lok och en lite annorlunda vagn som förmodligen kunde frakta kol eller torv eller någonting sånt. Inbillar jag mig. Under kriget första och andra så eldade man ju loken med torv och med ved framförallt istället för koks. Kol. Där har vi Flory. Till höger tillsammans med, är det en Ekström va? Det bror eller Stig eller vad? Stigare, Stig Ekström ja. Ja. Tidningar ser glada ut. Norasjön i bakgrunden. Ja, vet ni vad som hände med kiosken? I slutet på 40-talet berättas det att han åkte upp till Lämåsen i Striber efter vägen där innan man kommer fram till skolan. Där stod en som busskur. Man fick stå där och vänta på bussen och sen till slut så tippar man ner den i ett gruvhål har de sagt med. Mm. Ja, där står han igen. Jo, vad skulle jag säga om detta? Det här är då en bild från 26 när järnvägen fyllde 70 år, den äldsta järnvägen, och 50 år fyllde Karlskogabanan. Det var stort jubileum och tal hölls på stadshotellet och så vidare. Och det kom ut en jubileumsbok som ni ser, 56, 76, 26, som är väldigt svår att få tag i idag. En mycket bra jubileumsbok dessutom med blanka sidor, väldigt bra tryck i. Sen kom ju Järnes järnväg av Claes Krantz 1956 och så kom det en 1981. Det kanske kommer en även i år om vi har lite tur med lite gamla vykort. Jo ni, Norabahn, här kom det ju ner många åkare till stationen och hämtade paket. Och självklart så var en av de oftast var nere var ju åkare Axel. Och det är väl han som står på sin kärra. Och det här är ju en tidig bild från 30-talet skulle jag tro. Början av 40-talet. Och det är nog inte Tapper det här. Det är nog en annan häst. Kanske Lord hade de en som hette. Ja. Och vi går vidare. Vi måste ju ha med den här bilden då på Axel. Och den legendariska hästen Tapper. Året är 1948. Och där står Axel tillsammans med sonsonen Lars Gustafsson. Och här står Göte Bergström. För det har han sagt själv. Att det är jag. Det ser ni väl för. Ja. Sa han när han var här. Jo då. Så Göte Bergström är det och de har fattat post utanför tingshuset. Det gamla tingshuset vet ni. Och då måste vi för er som inte har hört det här om den otäcka apotekarsonen Stig. Som vid en lördags eftermiddag stod hästen utanför stadshotellet på 50-talet och gubben var inne med flera gånger med paket och tänkte då passar de på att stoppa en hel
stulen av fadern chokladkaka Purex in i truten på hästen. Den svarade han ju, det gick, åh vad gott. Och så gick det bara någon minut påstås det. Då blev ju hästen som en raket. Han sprutade ju ner hela lasset här och gubben kom ut och föll ner på knä och sa att Tapp, du ska väl inte gå ifrån mig. Asch, hästen han repar sig ju snart. Det var ju ingenting. Det är ju bra att kunna rensa magen. Runt 1930 så ställer NBIs omnibusavdelning upp sina bussar på skolplanen, den nybyggda skolan. Det var ju fint förstår ni, men klart man skulle ställa sig just där. Och längst till vänster en lastbil, men det är i alla fall 7 stycken sådana här fina bussar. Tänk om man hade de här 7 kvar nu och köra turister upp till Lockruvan. Och, ja, det är klart man ska köra dem på tåg också, men det här vore ju grejer förstår ni. Och ha, titta, sån här som det står. Där står ju han igen. Melker Andersson. Ja. Vem är det här sa ni? Hagström. Det tror från Hagström är det Dalkarsberg. Nej. Förman för busstrafiken. Där säger Peter. Ja, då tror vi på det. Var sonen höjdhoppare? Hagberg. Nej, det vet Hagström höjdhoppare. Nej, det känner jag fast ni mig inte till. Jaha. Nu får vi lära oss något nytt här. Jag känner många höjdhoppare men inte Hagström. Hur hoppan då? Klipp bort det här. Det får inte vara med att jag inte vet någonting. Men den här vet jag vem det är. För det är det Agar Andersson. Den legendariske busschauffören som körde bussen till Grängshyttan. Han hade först egen firma. Han var ju igång redan vid... På 10-talet och körde bussar, de förskräckligt enkla bussar från början. Men så blev han anställd sen hos NBJ och körde då den här linjen. Och vet ni, ni som vill läsa mera, läs den här innan ni lägger näsa i vädret. Omnibusschauffören i Bergslagen berättar, en fantastiskt trevlig bok, kom ut 1941. Och där kan ni läsa allt roligt som hände på Bomas Ytteraka. Där fick bussen stanna 7-8 gånger innan han kom fram till Åkerby. För det var alla möjliga som skulle skicka med paket. Och de skulle hämta lottvinster skulle han göra i Nora. Han skulle... Ja, det var... och... Oj, oj, oj. Han kom inte hem på julafton förrän framåt 12. För så mycket elände hade han att göra i Nora. Trevlig bok. Ja, och vi... ja här, vi får läsa det här också. Ärade trafikanter. Vi lyssnar på svenskan. Hav godheten läsa omnibustrafikantens memorandum och tredje sidan i vår omnibustidtabell och iakttaga alltså att för påstigande placera eder och vägens vänstra sida vid hållplatsen och giva tydliga och upprepade tecken till bussen. Då först fick man kliva på. Hav godheten läsa. Det är lite itre över det hela. Det skadar inte. Nu har det kommit en flygare till Nora. Året är 1922 när första planet landade på isen. En förhistorisk historia. Och hela Nora var ju naturligtvis nere men de vågade inte gå så nära. De står ju ganska långt bort här. Men sågbladsfabrikens ägare då, Einar Wibell, tillsammans med en annan potentat fick följa med upp i planet. Och de kretsade över stan i 10 minuter och kom. De var alldeles lyriska när de kom tillbaka. Ja, vilken upplevelse. Det var en hel sida i Nora-tidningen om vad de hade sett ifrån planet. Sen kom det många fler plan längre fram. Så det finns mycket bilder bevarade på plan på Norasjön. Runt kriget som jag sa, både första och andra världskriget, då hade man stort sågverk här nere. Man sågade ju ved till de här loken, vet ni. Så i hörnet, ni vet ju var vi befinner oss vid godsmagasinet, där sågades det för fulla segel. Och i Nora-tidningen kunde man läsa fylld av massa ved och andra skogsprodukter som väntar på transport. Är den rymliga upplagsplatsen vid Nora station. Det är så trångt att knappast behövliga körvägar finnas mellan trafarna. Vattnet, och lyssna på svenskan. Vattnet ökar i sjöar och älvar tack vare den ymniga snön under vintern. Det är fängnesamt att se det i höstas tröstlöst utsinade vattendragen återfyllda och ysterst virvlande. Ja, vad vackert. Ja. Det är fängelsamt att se. Och nere vid kolmagasinet det bevakas av Nora hemvärn under kriget. Så ingen kommer några ryssar och tar någon kol. En han har ju geväret laddat här och han har ju spänt hanen till och med. Vem är det här? Det ser ut som gummi Gösta. Det kan jag nog tusan. Nej, säger Peter. Ja, det låter väl bra. Men det här är Holmberg. Är det pappa till Arne? Det är en av banvakt Holmberg nere, Johan eller Arter eller vad han heter. Det ser jag. Ja, trevliga bilder får ni se. Nu ni.
Ett tågsätt med finkor ska transportera en massa nymönstrade beväringsmän till Malmslätt. I alla finkor finns halm att ligga på. Tåget stannar vid en station. En beväringsman kommer fram till stationsinspektorn och säger: undra om man kunde få en brödbit här på station, säger han. Vad ska ni med brödet till? Jo, det finns en jäkel där borta, säger han, som inte äter halm. Ja. Ja, det är alltid tacksamt att skoja med militärer. Ja, jag har gjort själv några gånger. Vi tar en till här då. Vid biljettluckan. När går 1:30 tåget? 1:30. Det var fan, då har det ändrat sig. Han förstod inte det, att det var samma. Men titta på mustascherna då. Jag har aldrig sett någon så vackra vaxade mustascher som står upp. Som han kunde få in Eurosport och vad som helst där på, om man hade en sån där bärbar tv. Jo, en bild från 50-talets början på den fina stationen. För det här är en gammal bild, en gammal diabild. Titta att det står bensinstationer här som möjligen bussarna kunde tanka. Diesel kan det väl vara. Och den gamla perrongen. Flaggan är i topp. Ja. Och ser ni en till bild från tiden i början av 50-talet med ångloket pustande där med personvagnar efter. Och den vackra toaletten som jag ännu inte efter 56 år har varit inne. Men Ingrid Sandberg var här förra gången och sa: det finns dusch där inne, sa hon. Ja, då hade hon väl besökt. Jag sa: jag kommer ner nästa gång och torkar dig på ryggen. Ja, det har jag blivit lovad att få göra nu. Vi får se om jag antar anbudet. Ja, ytterligare en bild på en postvagn som jag tror finns kvar där nere. Den är blåmålad nu, tror jag. Och ett par... Känner du igen någon där, Peter? Han var på posten, jaha. Ja, han är nere och kollar så allt står rätt till där då. Just det. Ja, så var det. Vi går tillbaka upp till Järnbås station så... Ser ni hur det såg ut där på 50-talet? Stationen finns ju kvar än idag. Jag sa Bengt Olof Johansson och har... Det är hans dotter som bor här, tror jag. Vid Järnbås. Ja, det var för jag skulle visa den där bilden, för den tycker jag var bra. Ni ser att om man bara böjer sig lite ner med kameran så får man en helt annan bild än... Samma sak gäller när kungen kommer. Då tar ni med en trappsteg ner och så går ni upp på den. Då får ni en bild som ingen annan. När ni står ovanför. Nu fick ni tips. Men alla kan ju inte komma ner med trappstegar. För då blir vi ju idiotförklarade här i den här stan. Nej, nej, nej. Men en får... Ja, det fanns ju annat än stationer efter. Det fanns ju små hållplatser efter de här linjerna. Och det är en rolig bild. Det är Åsbobergs hållplats. Det fanns en liten, med en liten... Det är ju spis här inne. Det går ju att steka pannkakor där inne, allt möjligt. Titta vad mycket resande. Det var nämligen så att här på 50-talet så hade ju Betelkapellet läger, ni vet lägervägen heter det ju i Ås. De hade ju tältmöte ner mot Ås på sjön. Och då tågade man härifrån stationen. Och Åker Len på filmen om Ås som ni ska komma in och köpa om. Han berättade, det var första gången han såg en neger, talade han om på filmen. Det var en negerpredikant med. En mörkhyad neger får man ju inte säga. Ja. Och han hade spetsiga tänder, kan jag tillägga. Han hade filat tänderna så de var spetsiga. Det är ingen som vågar skratta, nej. Emil Bival, vi har kommit upp till Persutan. Och nu kan jag tillägga att det är fel på projekten, så att det är mörkt här hela tiden. Solförmörkelse där, men det är inget att göra åt. Det har ni ju stått ut med hittills. Emil Bival, han var malmfaktor och han kollar nu upp vart malmen ska gå någonstans. Han skriver en adresslapp och sticker ner det här. Det var en liten hållare. Och det var här som jag lekte när jag var 5-6-7 år. Då sprang man ju med de här vagnarna och hoppade upp och tittade och skruvade på de här bromsen där, rullade en bit och sen skruvade vi till igen. Och det fanns ju ingen där på kvällarna. De slutade ju upp vid femtiden vid den här stationen. Och 62 var jag 12 år. Då klättrade jag upp där och tog den här bilden över det stora kolhuset som byggdes av Bredsjö Lasse Lars Larsson från Bredsjö 1912. 1913 så byggdes det in järnvägsspår i huset där. Man kunde köra in med dubbla järnvägsvagnar. Och Selin Bival som var masmästare, han tyckte de inte om, de här hyttarbetarna som jobbar här nere. Så att vid ett tillfälle då var Selin han stod nedanför här, berättade Gunnar Morell och höja att nu gör ni så och så. Att då låtsades så att de inte hörde Selin, utan då öppnade de en sån där kolvagn. Så han fick allt över sig, han vart som en neger.
Det var väldigt roligt. Det har Gunnar Morell talat om för mig många gånger. Men nu ska ni få höra vad jag hittade på 1963. Jo, förstår ni, 63. Så hade vi i skolan i Persutan hand om skolskidtävlingen. Och jag var banläggare. Och jag drog ett spår över Kottaberg, trevligt spår. Och sen för att komma fram till målplatsen som låg bakom på ett gärde här, då kom jag på att jag ska dra spåret genom kolhuset, rakt igenom här, förstår ni. Och vi öste en hel eftermiddag, alla grabbarna i byn, vi gjorde spår där. Det vart en succé. Det var det enda de talade om efteråt, att de hade åkt genom ett hus. Ja, de var allt begeistrade. Det finns nog folk än idag som kommer ihåg det där. Ja, vad hände sen med det kära kolhuset? Jo, 1963, 18 februari, då eldade Nora Brandkår upp det fina huset. Först sköt de omkull där med dynamit. Så såg det ut 54, när det sista järnet, järntackorna, vid Persutö hytta låg på upplagsplatsen där nere. Oh, nej, då skulle man ha varit där. Och tillägna sig en sån där tackjärns, för det var ju inte värt något, tyckte folk. Det fick ju ligga där. Men det finns inte många bevarade. Det finns en 2-3 stycken. Min bror Kåre, som är 20 år äldre, han hittade en tacka här borta för en 7 år sedan. Som det stod GPH, gamla Persit och hytta på. Och då sa jag, den där, ja, det är ju lämplig 50-årspresent. Jag har inte fått den än. Men jag vet var den ligger. Ja, nej, den där ska jag nog se till att jag får så småningom. Han kunde jag försöka komma ihåg. Här är då linjen, den gamla järnvägen upp mot Rubber. Vid gamla viker. Nu har man tagit upp rälsen. Året är 54. Och då, det är väl slipersen som man har huggit upp som ligger i travar där. Det var väl en gammal banvaktstuga som låg efter den linjen. Som Claes Hermanssons son Anders har idag, tror jag. Och här har ni gubbarna. Som river upp rälsen 53-54. Det är Harald Wahlsten som körde loket. Och det här är Filip Larsson. Han bodde i ett torp som heter Chicago, som låg i närheten av Skrekarhytt och hytta. Det här är väl Axel Andersson, bror till Stadra Erik. Är ni med? Men den där vet jag inte vem det är. Kommer jag inte ihåg. Filip Larsson har en dotter i stan som heter Viola Olsson. Gift med Stig. För detta. Ja, för hon var här nämligen. Så var det. Ja. Vad är du här, Philipsson? Ja, visst. Du är ju släkt. Är det din faster? Ja, det var farfar. Ja, vad bra. Ni hör att jag talar sanning ibland. Året är 1941. Ni vet vad kallt det var under andra världskriget då, under de där vintrarna 41-42. Det var 40 grader så blir det vansinnigt, men det får vi ju dra av 10 på. Vi säger att det var 30 grader. Då fick man dra igång bussen uppe i Dalkarsberg med hjälp av ångloket. Så var det. Ja, ni. Och nästan, ja, vi pratade om det här någon gång tidigare, att det var samma lok det här. Men nej, det var inte samma lok. Men när man tittar så är det samma lok. Men det var det väl inte i alla fall då. Det här, nej, ja, det är klart. Alltså, jag ska inte diskutera med järnvägs. De ser väl någon detalj. Det här kallas väl för dån. Är det inte det? Dån. Jo, jag tror det. Vad det har för funktion, det vet jag inte. Men det har väl någon med ånga att göra. Man släpper väl ut ånga där när det blir för mycket ånga. Ja, det här ställde man upp, ska jag säga, nere vid järnvägsstationen 56. Och det har man skulle man ha tagit bort sen, när det där jubileet var över. För att det stod där ända in på 60-talet, och det har varit mer och mer förstört av ungdomen i stan. Kanske till och med jag var där någon gång och förstörde någon detalj. Men det var inte bra, men det finns kvar där nere än, tror jag. Så här stod var arbetsstyrkan nere vid järnvägen 1956, kan vi säga. Mycket folk som jobbade där. Och många, många känner ni igen utav. Ska vi ta någon här? Det här är väl Arne Erlandsson. Och det här vet jag inte vem det är. Det här är Sven Hultgren. Och det här är Ragnar Ljungqvist. Och det där är Birger Öberg, en gammal Nora Sjöndruntlöpare. Och det där är väl en Grundel, tror jag. Arnold. Erlandsson, bror till han. Henry, hette han det? Ja, vi säger det. Det där är väl en Birger Grundel. John Haglund, Nisse Ljungqvist. Harald, nej, Herman Dahlqvist är det väl. Och det är väl pappa till Grundel, tror jag. Nu tar vi lite snabbare här. Ingvar, Martin Olofsson, bror till han som hade, ja ni vet, Billy Fisk. Hagelin heter han, och nu ska vi se om jag känner Lennart Vandenor. Han var inne och köpte en film av mig idag. Och där är, men det har ju inte med det här att göra. Men där är Birger Rosengren ifrån Persyttan. Det är väl Norelius, va? Holger. Det där är väl en El och Olsson någonting, va? Freddy Dahlqvist. Kan det vara det? Ja, det tror jag. Knut Wallenstein.
Det verkar vara någon chefaktigt. Här har ni ju den legendariska Hjalmar i gransnåret och brodern Vandus bakom där i mörkret. Så var det. Och här är ett gäng arbetare inifrån lokverkstan med, vi ska se om vi känner igen någon här då. Det är väl Reuter Brink på Dalsta, heter han det. Och det där är väl Åke Molin, va? Ja, det är han. Jajamensan, och det där han heter Osvald Eriksson, tror jag. Och nu ska vi se här, det där är väl Sven Olofsson. Freddy Dahlqvist, Elov, och det där Hagelin. Men de här minns jag inte riktigt vad de hette. Ja, vi struntade det. Här har någon, där fanns ju en lokförare, vet ni, som heter, vad heter han? Heter han John Hammar? Som var lokförare, han har tydligen fått en medalj här för tapperhet på Bredsjölinjen till Hammar. Han hade förstört något kugghjul här. Och det här, men Hammar själv är inte med på bilden. Utan det är väl Sven Olofsson och den här Osvald heter den här Eriksson. Och de här bilderna har jag lånat utav Åke Molin. Som han jobbade nere tydligen vid den tiden. Och nu fyller Svenska järnvägsmannaförbundet 50 år. Och även så avdelningen i Nora. Och där har vi väl några kändisar. Det är väl Evald Jansson. Ja, och det här är väl Gösta Olsson, kan det vara det? Och sen är det väl någon, det här är väl Grundel, va? Men det här kommer inte jag ihåg. Gör ni det? Ja, det kan vi inte stoppa uppvisningen på. Vi måste hem till Sportnytt. 22.03. Ja, här är roliga bilder. John Rodin, sista stationsinspektoren i Nora. Han klistrade in bilder och han tog kort som inte... Han kunde inte klistra in en bild i sitt album utan att klippa i dem. Och det ser ni här. Han klippte efter taket på stationen. Och ni ska få se, han har klippt efter en stin som kommer runt öronen på honom. Han kommer snart. Så gå inte än. Och roliga bilder. Och här har ni bilder utav, vem är det här? Linder och... Det här är väl Rodin och Bengt Eklind. Ja, Silde står ju här, Linder också. Och utanför... Och här nere har ni ju Erik i mitten, Erik Kock. Ja, titta, nu är John inne, han var mycket inne hos mig i affären och köpte film då på 80-talet när han var i farten, född 1903. Son till en banvakt i Persitan, J.V. Larsson, han var baptist och söndagsskollärare, Johns farfar. Men John, han kunde svära, så han var, det hade inte gått i arv till John. Han var rolig. Pappan hette Nathanael Rodin och han var ju gift med Emma Rodin som hade begravningsbyrå, vet ni. Så var det ju. Och han var inne hos mig ofta. Och nu kommer det en bild till som John inte har tagit, för han är ju med där på bilden. Sen är det väl Algot Virelius i mitten och Bengt Eklind som bodde på Dalsta och spelar bas. Men det andra roliga detaljen, ni ser de här kärrorna som han körde resgods på där nere under perrongen. Här har John tagit Kalle Gustafsson, bördig från Boxboda i Kilsbergen, på hans sista arbetsdag 58 vid resgodsvågen. Kalle Gustafsson, han bodde precis nere till vänster här mitt emot Andersson, eller bredvid Andersson och Erlandssons bilverkstad i ett hus, mitt emot Kalsängskolan. Det fanns också en annan våg på, här nere på väntsalen där man kunde väga sig själv. Och där kom det ut ett stelt litet kort, jag har sådana där kvar hemma där det står, ni väger 57 kilo. Det var väl en bra siffra. Vad heter han då? Herman Karlsson. Herbert Karlsson tror han heter. Det är hans sista arbetsdag 1962. Han har fått en blomsterkorg. Och här är riksdagsmannens far Börje Axelsson. Och där har ni Dahlqvist. Pappa till Knäppen som spelar bandy. Och den här han knäppte på banjo, va? Spelar han inte det? Ora. Och så Eklind, John Rodin och Boqvist. Född vid Fårskyttehäll var Boqvist. Ja, kan ni kolla upp ska ni se. Och här utanför stationen och den här duschen eller vad det var, toaletten, där står Virelius och banmästare Näslund. Johan Edvard Näslund hade en dotter som heter Anna-Lisa Näslund som fick en son med Per Oskarsson. Säger alla. Det är inget hemligt. Det ska alla reda på nu som köper filmen. Jajamensan. Här ser ni gubben klippt runt John runt öra på stinsen. Harald Larsson vid Gälle, en kollega till John då. Det är roliga bilder. Han kunde inte låta bli att klippa lite i himlen här så det vart lite snitsigare på. Men det är roligt att jag har också alla negativen efter John så att jag kan göra nya bilder på stinsen. Se vad han har som bakgrund. 56. Och 10 år senare, 66, så går sista rälsbussen. Sista rälsbussen var 66, ja.
Och jag tror det var Evald Jansson som körde den. Jag tror det är han som står där bredvid rälsbussen. Och det här är då ni som kan det här. Det är en Karlsson rälsbuss det här. Det var någon som heter Karlsson som var konstruktör för den där. Och det andra är mer den vanliga bulliga typen. Och titta. 5 stycken MBI-bussar. Åh. Ja, så det går åt Bredsjö, Striber och Ervalla och vad kunde... Hällefors. Hällefors säger det Hällefors. Och där står det en Folkbank 1500. Det kanske är min. Jag hade nämligen sån här. 2 hade jag. En Stardom för mig. Jaha, den stod på Prästgatan med nyckeln i. Och farsan var försäkringsombud för Trygg Hansa. Så jag fick ut försäkring och allting. Fast nyckeln satt i. Vad säger ni om det? Nu kanske det är någon från Trygg Hansa som köper filmen och ska ha in med de pengarna. Det kan vederbörande glömma. Apotek. Försäkringsbedrägeri, det är grejer. MBI, titta här. Vid evenemang i Folkparken insätter MBI extra bussar från Nora Torg och omkringliggande orter. Önskar ni bussar, utflykter och sällskapsresor? Ring 367. Det såg trevligt ut. Ni förstår vilket program i parken. 57-58, det var varendas lördag så var det någonting uppträdande där uppe på den tiden. Oj, oj, oj. Hur är det nu? Nu är det 56 och nu håller man på och gör i ordning in i lokstallarna. Det här fina loket som ska dra prins Bertil till Nora. Sockerpullan. Tillverkat i Bristol i England 1873 kom det till Nora. Men sen försvann det härifrån och var under många år på ett sockerbruk nere i Skåne. Och där fick det då heta Sockerpullan när det kom tillbaka. Stod det i Karlskoga under många år också. Ja, så... kommer vi fram till 5 mars 56 och nu står tåget utanför Ervalla station. Och titta vad jag fick se. Titta på busschaufförerna som står på taket på bussen. Och nu ser ni vilken bild vi får inte dem. Nu kommer jag på den med trappstegen igen som ni ska ta nu 5 juni. Och så går tåget vidare mot förbi Gärle station där det stannade till en liten stund. Så att alla i Gärle skulle få se det vackra loket med flaggorna där framme. Och så passerade järnvägsbron som byggdes 1905, vet ni. Och påpassligt så hade en fotograf fattat posto där nere vid brofästet. Och här står Sven Ringström och tar den här bilden när den närmar sig Nora central. Och i den första vagnen där satt som sagt Dan Broström och prins Bertil. Och ännu en bild utav Sven. Ja. Och som konduktör den här dagen så medföljde Ragnar Lindberg, tror han hette. Han var, alla hade gamla kläder på sig och lite lösmustascher för det skulle se lite extra spännande ut och trevligt den här dagen. Och den som körde loket det var Fridolf Ahlström, pappa till Olle. Och som konduktör, eller vad konduktör han var, han var lokeldare, det var Gösta Olsson. Och så Ragnar till höger. Och här är en bild på prinsen uppe i festsalongen på Stadshotellet 56 i kritstrecksrandig kostym. Har ni? Åh, titta! Tror ni jag glömt av Hans Strömberg? Nej, nej, nej. Sista gången som godsmagasinet hade öppet, det var 1979. Då jobbade Hans där nere och Inger Pettersson tror jag hon heter till vänster. Och det här har jag åtskilliga gånger varit in och hämtat paket när jag jobbar på sportaffären där uppe. Och även på ICA-hallen så fick man ju gå ner hit och hämta paket. Men som sagt, 79 så var sista. Och tror ni inte att jag har bild med färska bilder från förra söndagen, 1 maj. När Hans gick för 50:e gången i 1 maj-tåget spets med fanan. Jo, jag tackar jag. Ni förstår att, har jag någon mer bild på Hans? Ja, det har jag. Det var en prestation av 89-årige Hans. Och han stod där vid rådhuset och lyssnade på talet. Han gäspade 5 gånger där. Och det, det säger inga om, för det är klart att man har rätt att bli trött om man går 50 gånger. Nu vill jag ha samma mycket folk. Nu vill jag ha samma, ni ska ställa upp nu när jag springer Nora sjön runt för 50:e gången. Det blir alltså år 2021. Och några av er är väl kvar då. Och när jag kommer 5, nu får ni jämföra sig med vem som är största prestationen. Och gå med fanan eller springa. Men nu är han 89 år, förstår ni. Det är jämförbart med Nora Sjönrund. Tror ni på vad jag... Ja, det tror ni. Jag springer 35:e gång. Titta vad han fick utav riksdagsmannen. En hälsning från Göran Persson. Tack Hans för alla gånger. Ja, det var trevligt. Hör ni. Oh,
Och vad heter han, John? Han har gjort speciellt tackkort, NBI, 1868. Han jobbade där i, vad blir det, 50 år. Mitt hjärtliga tack för all uppvaktning vid min avgång från NBI. Och min 65-årsdag som sammanföll, då går man ju i pension. Och han har tagit på sig paraduniformen med en vit mössa. Det var nog riktigt extra. Men som sagt, John, han var en duktig fotograf och han var noga med att skriva på också bilder. Här har han varit ner och tagit stationen för nytt perrongtak 1984. Då köpte man ett perrongtak. Varför tog man bort det gamla då, kan man fråga sig. Det var skrotalgot inblandat i, tror jag. Det såldes som skrot. Jo, så var det. Och då fick man förlänga det här. Det räckte ju inte ner det här om det skulle sitta där uppe. Då fick man lägga lite betong längst ner där. Och det ser ni där. Och här har också John tagit en bild på. Ni minns när det var auktioner här nere på den tiden. På den sidan. Ja, även så när de flyttade över till den andra platsen. Auktion på ny plats. Det var 1986 när man började auktioner där. Och nu är det slut där också, som ni vet. 81 fyllde NBI 125 år. Och då var det en fin utställning här på biblioteket. Och det ser ni på lamporna. Sitter ju här uppe i taket. Och ute vid Knapptorp, där det sänker sig 15,3 promille i 505 meter, där bodde Ragnar Nordenmalm. Och det var väl genom hans mors sida kom ju från Knapptorp. På så sätt kom Ragnar hit ut. Och Ragnar var ju en av dem som gick i spetsen för det här bildandet av museijärnvägen här nere. Och det tror jag var 81 som den kom till. Den här talade de om för mig vem det var, men det har jag glömt. Och detsamma gör det. Han ser glad ut i alla fall. Och det är vid Gyttorp, eller hur? Ja. Han sträcker cigarett. Nu kommer jag på Fröding. Fälin skrev ju någonting som är syner i lövsprickningen. Det handlar om någon i Filipstad där. Han går i brorsins byxor nu och sträcker cigarett. Det är en av verserna. Han kom ju upp sig riktigt. Och 81 så överlämnades ju järnvägsområdet utav kommunikationsminister, heter han Bodström eller någonting, Kurt, ja, jag tror det. Där står Bengt Nordberg och där står väl en Norabo Nils Karlsson med fanan. Ja, så var det. Och Gärle station där nere, den äldsta i Sverige, den har blivit väldigt fin nu och målad i tidstypiska färger. Efter konstens alla regler med hjälp av museifolk. Och där ska ni åka ner en sommardag, ska ni se vad vackra vita blommor. Jag vet inte vad det är för någonting. Det är väl vita ringblommor, säger vi. Ja, det kan det vara. Albinos. Jag begriper mig inte på blommor. Men... Och titta. Ja, det är en rolig bild också. Fotograf Gösta Sandberg, Nora. Ni vet, han med textilier. Det gäller Torrmosse. Och den är... Den började man med, som jag sa, 1889. Och där fanns det sådana här rälsar. Jag jobbade på Torrmossen vid Stora Mon i 3 dagar 1962. Det var det värsta. Det var rena koncentrationslägret. Det var nog hemskt. Jag stod ut i 3 dagar. Jag tjänade 12 kronor. Bara. Och även i Hyttbacken i Pershyttan har man lagt ut spår. Det här var väl en trevlig bild. Så man kan ha järnväg lite varstans. Då åkte man med kameran här. Och det var när man höll på med filmen Håll polisen utanför 1968. Och Selin Bival hade en av huvudrollen. Ja, han hade, det stod i Röster i radio och tv på slutet. Masmästaren Selin Bival. Han hade en av rollerna där. Och han sa en mening och det var inte ens en mening. Det var vid Knapptorp. Då kom någon och sprang förbi och sa den och den hade drömt. Ja du, sa Selin. Ja du, var allt han sa. Ja, det var inte mycket. Det går ju att lära in om man skärper till sig. Vad är det mer jag skulle säga om detta? Jo, Sven Bertil Tåb var med och Arne Källerud och Olof Thunberg och många andra. Ja, trevligt. Jag var på plats och tittade på det här. Det var spännande. Alltså, sen filmen var ju ländigt dålig. Det var en annan. 1993 tror jag det var. Då hade man ju lagt ut, man rev ju upp järnvägen här. Under ett 10-tal år var den ju borta. Sen kom där alla ut järnvägen igen upp till Pershyttan. Och det var väl tur där kanske. Och då körde Olle Ahlström det här invigningsloket och då stod jag här inne och filmade. Jag har en film filmat inifrån där när de eldade hela vägen nerifrån Gyttorp. Det var väldigt trevligt. Här gick för också en annan järnväg, en smalspårig järnväg in i skogen ner till anrikningsverket vid Storgruvan. Och där var det här loket stod kvar länge in på 50-talet vid spelhuset där nere. Hade man också lokstall där nere. Så var det. Och nere vid Gyttorp station,
Gyttorps station på 30-talet. Där fanns det en liten sån där man kunde rycka en strång för 25 öre. Vet ni vem som bodde där på slutet? Ja, det vet ni naturligtvis. Erik Kock. Och när Erik fyllde 100 år, för att man blir gammal om man jobbar vid järnvägen, då var det stort pådrag. Jag åkte ut med kameran på lunchen och fick vara med om en högtidligt överlämnande av chefen för veteranjärnvägen här nere, Hans Eliasson, son till rådman och köpman Carl Julius Eliasson. Han höll tal, för det är ju kameror överallt här som filmas. Jag tog en fin bild på Erik där han satt på stolen, så jag i datorn tagit bort bakgrunden genom att måla det grönt, och då kan man trolla lite grann. Allehanda var med. Carina Tenor stack fram örat på Erik, för Erik han var snabbtänkt och slagfärdig och sa: "Det är, jag är från Allehanda." "Den där blaskan", sa Erik, det var allt han sa. "Den där blaskan." Det tyckte jag var bra. Ja, nu ska vi se här. Vad kom händer med? Åh, titta. Har man inte rätt att dricka en Tullamore Dew på när man fyller 100 år? Ja. Nej, men den är öppnad, så jag vet inte hur det blev, för jag gick därifrån. Sen så hur det här, vad som hände sen på eftermiddagen, vet jag inte. Du är här! Ja, du. Den öppnade, säger han. Ja. Ja, vad bra, det har jag glömt av att du skulle hit. Ja, det var hög tid, titta här, vad fint. När du höjer ett fyrfaldigt leve för jubilaren, han lever. Och då hörde man fyra gånger. Och jag skojar de tre gångerna förut. Jag undrar, sa jag, om Hans vet själv vad han har för medaljer här, om det är simborgarmärke eller om det är för tapperhet i grötfatet brukar man ju ha och så vidare. Men då, paraduniform, den kanske kommer på nu när kungen kommer. Och då, förstår ni, var det kvällen innan så ska det spelas på, det finns ett digert program för detta. Och på, jag tror det är uppe på kyrkan, så ska den här järnvägsmarschen framföras för piano. Den hittade jag på Tradera. Ni vet där man kan köpa vykort och sånt där. Upptäckte jag det och köpte den för 40 kronor. Och överlämnade den till Claes Strömblad och Margareta. Nu har de fila på den här, förstår ni. Spännande. Och den består på vissa ställen där det är ångvissla och visselpipa och så vidare. Och den här kommer att bli trevlig. Måste ni gå och lyssna på. Gott nytt år. Tillönskas oss alla och VB. Men vad han sen har skrivit där med den där kryptiska, det är någon kod han har använt. Det är naturligtvis något kärleksbudskap, tror jag. När tåget kommer fram med tunneln där. Ja, hör ni. Men titta här nu, håll i er i bänkarna. Skid- och tågkrock nu på söndag. Titta på stilen, vilken fors jag kommer med där. Det är ju jag. I Västmanlands Nyheter finns inte Nora Bo som har sett detta. Nej, men... Hans var med här nere, förstår ni. Det första jag gjorde så åkte jag omkull här. Det var första gången jag stod på skidor. Jag slet axeln i sig. Jag har ont än idag i axeln här. Och det var Nalle Elkvist som lurade ner mig dit. Och det var ju ganska rolig idé. Titta, växlar in på spår 1. Och jag har inte åkt Vasaloppet sedan 1981. Men han skulle ha ner mig i alla fall. Och det var ju kanonbilder. Och ser ni på nummerlappen, den är från 73. Det doftar blåbärssoppa fortfarande av den där. Och han skriver också här att jag har valt, det har tagit alldeles innan Sven Fischer gick i mål på OS på skidskyttet. Vilket man kan se på bilden. Det ser ni att jag har Fischer där. Ja, det har varit ju en tåg. Nu var det så att det filmen, det blev ju inget direkt firande den här 5 mars. Utan man flyttar ju fram det till 5 juni då. Bara för kungen ska komma då. Det hade inte varit roligt om kungen skulle ha klivit här nere med snöskor eller vad. Det blir ju roligare då i juni. Och här står jag mot slutet och väntar på tåget vid Timansbergs station. Förgäves. För nu kommer det inga tåg längre ifrån Järnbås station om man vill åka till Klackaleber. Utan nu får man gå med apostlafålarna. Eller springa, ni ser att jag är ombytt där. Ja, men nåväl. Alla de här gamla, många av de gamla stationerna är pietetsfullt upprustade. Och här bor det en sommargäst, han heter Fransson förresten. Ni ska få se någon mer bild på hans mamma strax. Vid Grängens station, är det utflykt med de här järnvägsentusiasterna, så kommer det mängder av folk. Företrädelsevis karar. Och de plåtar allting som de kan hitta, alla detaljer. Och de klättrar upp på tak, ser ni här, och plåtar in i... Är det vid Kortfors station? Ja, där slår det över. Jajamensan.
Och tittar vi Bredsjö här, Bredsjö station 1950 kanske ungefär. Vilken trevlig bild. Oj, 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 den andas 50-tal. Man kan höra flotta kärlek om man lyssnar riktigt noga. Ja, det skulle ni ha i de här bussarna. Tänk om det funnits bussar kvar då att köra. Och så bara spelar Snoddas och vad heter de? Tori Bernhards Villa Andensson och de där. Trevligt. Och vad hemskt. I Norlea. Jag kan sjunga också om ni vill. Bredsjö, titta vilken bild. Förr och nu möts år 2000 på sig. Heter det inte 2000 det här loket? Och det här är mamman till han som äger Timans bergstation. Fru Fransson. Carl Ivar heter han som har tagit bilden och han har sommarstuga upp i Timansberg. Och han har tagit den här bilden och det är ju tack vare att det här tåget kommer ju inte från Klackaleber och Järnbås utan ifrån Helleforshållet vet ni. Ja, det där förstår ju ni. Men det slår inte av för hacker här nere. Vi tittar vid Nora station. Vilken bild. Med en sommardag, en söndag när tåget är på väg till Gäle station och jag gick där nere och strosa. Ja, det blir fantastiskt fina bilder här nere vid stationen. Om man går ett stycke bort, om man orkar gå 100 meter, då får man ju med alltihopa den där fina duschen och tänker jag på Ingrid igen. Och, sen, ja, och stationen där borta. Och här uppe, där Carl-Oskar Troilius ligger begravd. Han vet ni som ordnade med järnvägen 1840-talets slut och i början på 50-talet. Han begravdes där 1899. Det kom ett tåg från Stockholm med marschaller och facklor. Det gick under natten hit i Nora. Och mottogs av 7 eller om det var 9 av ortens förnämsta gruvfogdar eller vad det var. De bar kistan upp dit. Och där står en stor malmblock där. Det finns även en platta här nere på kanten, tror jag. Uppsatt av någon SJ-general, vad heter han? Larsson, tror jag. Ja, det gjorde han. Och här håller man på och renoverar loket nummer 16, tror jag, än idag. Det är något fel med, det är något tuber inuti där som det är något prep. Ja, det är mycket fel på det där, men någon vacker dag. När solen skiner så kommer det nog fram igen, det gamla 16, som kom till Nora 1928. Och kallades för Krasin, efter någon, vad var det, rysk ubåt eller? En isbrytare, ja, som var stark som själva, just det, han med hornan. Och så en bild på nutida trafik över Gälebron. Här ska ni gå ner med kameran och fatta post och så nu tittar jag på klockan bara. Oj. Så får ni fina bilder. Och det här är då en bild av 4 entusiaster som är med i föreningen. Inga Norabor, för det är många med ifrån utsocknen som man säger som är med i föreningen och kommer hit och jobbar under helgerna. Trevliga människor. Och vad säger affischen? Kom med och ha kul. Bästa sättet att ge sitt stöd till NBV är att bli medlem. Och jag var medlem sedan början och jag har varenda nummer av tidningen Förstlingen i arkivet. Och det är ju roligt att kunna skryta med det inför en så stor församling. Hans och Lottie hoppas på kunglig glans. Och Lottie är förmodligen hunden där. Ja, det är min hund. Ja, vad bra. Ja, bra. Och de kom på bild i länsposten. Det var när det står där 6 april. Står inte 1 april, nej 6 april. Och då så berättar ni om vad som kommer att ske här under försommaren. Mår ni? Och då förstår ni, då kommer konungen och här kommer han. Titta, fotograf Åke Mossberg. I på Kungliga slottet, man hade ju förmånen att få åka dit tillsammans med Flory och Gerd Erlandsson och några fler var vi. Det var 5 från varje kommun, han hade varit kung i 25 år. Och då fick vi komma dit. Det var 2000 personer där och fick vi gå där och mingla och äta värtenröding och sånt där som ni inte får smaka på. Och det var någon lax norrifrån. Ja, det var väldigt fin mat i alla fall. Och då kom kungen. Och nu snart, nu ska vi se här om det stämmer det här. Så kommer han till Nora igen. Och nu står han på trappen utanför vattenhjulet. Året är 1984. Och nu ska vattenhjulet invigas. Och här stannade den här processionen under, ja jag tror det var 9 minuter. Det är inte 10 utan 9. Arne P var ju ciceron för kungen och drottningen. Och sen var även landshövding Skandia Elvi Olsson med. Henry Allard, titta. Talmannen där. Och så någon från Jonsson-koncernen som sa några ord. Och så gick kungen upp där och sa att han var i Dalkarspela på sin. Nej, han sa han var i Persutan. Han sa ju fel en gång, vet ni. Han sa han var i Arboga och han var i Örebro.
Under denna ceremoni så stördes den hela tiden av min fader Max, som inte tyckte om kungar. Han sågade ved med sin sågklinga i ren ilska, ungefär 200 meter norrut här. Han sågade under hela den här akten. Ja, det var väl bara jag som tänkte på det där, men han såg, ni vet hur det sågar när de sågar ved, det låter för jävligt. Men det är ingen risk att farsan kommer att såga någon ved nu, för nu är han i en bättre värld och det kommer att gå bra det här, det tror jag, när kungen kommer här. Men som sista bild så blir det ingen järnvägsbild utan något mycket vackrare. Det blir en bild av Perset i hytta som jag också vill poängtera fyller 150 år under detta år. Vilket firades i lördags med järnhelga. Då visade jag bilder i Folkets hus om hyttan. Och den 5 juni då kan det se ut så här. Maskrosor kan det finnas. Eller också kan det spöregna. Så ni ska inte ta ut segern i förskott, men det kommer nog att bli trevligt. Och det hoppas jag att även ni har haft i afton. För nu är det slut och klockan är 9:30. Ja. Ja, jag får blå. Ja. Är det ringblå? Ja, det är det. Tack så mycket.